gets a little high, she feels a little low. She's saying a lot of things, but she's still not old. Faktiskt, jag börjar bli jättenervös nu. Shit, alltså vad rädd jag är. Jag är så fucking rädd. Alltså jag har lite scenskräck alltså, ärligt. Alltså vet ni, jag gick in på toaletten förut när jag skulle fixa håret och så kollade jag på mig själv och jag bara, gillar jag verkligen att sjunga? Gillar jag verkligen det här? Jo, jag fick såhär lite panik i magen. Du älskar ju det. Okej, jag måste bara... Men alltså gå in i något. Ja, jag ska sjunga nu. She met a boy, treated her well. Now we're on our way to the gala, cafe gala, where I was selected to be the best dressed man 2023 here in Sweden. I'm gonna walk the carpet, I'm gonna do some interviews on how it feels to be best dressed man. And then later, I'm gonna sing. I'm so nervous and a little anxious. I don't have to. Feeling like a loser. Was warm, got so cold. No guards. No guards. She made up her mind after summer. Cause life's just a dancing ship. No summer.